AIK kom på besök till Vida Arena där man mötte ett lag som blickar uppåt i tabellen efter poäng i 6 raka matcher. Efter en pigg start från besökarna med bland annat en ramträff från Kristoffer Aspekis så tog hemmalaget över. Johan Markusson med detta cirkusnummer och strax därefter bommar Rosén detta läge i slottet, fint framspelad av Ryan Lash. We came out pretty good, pretty hard. We had a lot of chances there. At the end of the period though, we kind of got careless with the puck and started making cute plays. And so if we can minimize that a little bit and keep going, I think we should be okay. Men Växjö kom ut i andra och fortsatte med sina cute plays, vilket ledde till ett vasst AIK-läge genom Björn Melin och Tim Ramstedt. Men lik första så svarar Växjö på AIKs inledande läge med en massiv press på Daniel Larsson i bortakassen. Hemmalaget ledde skottstatistiken med klara 22-9 efter 2 perioder. Man undrar hur länge Larsson och hans AIK skulle orka stå emot. Med knappt 3 minuter kvar av andra så fick vi reda på det. Corey Murphy hittar säsongens första mål med en riktig fladderpuck och hans Växjö kunde gå till periodpaus i ledning. Vi har blivit lite för passiva bara. Vi har ju pratat om att skärpa upp vårt försvarsspel lite grann. Och när man gör det och fokuserar på det, då är det lätt att man blir lite för stillastående. Och det har vi blivit. Jag tycker i våran box har vi spelat aggressivare. Och det måste vi göra i vår egen zon. Komma upp med vår skridskoåkning. Men framförallt kliva upp över hela banan. Och det kommer bli ett helt annat tag på sista 20. Och som tidigare så börjar man perioderna bra. Men under större delen av andra så fick vi se Växjö brottas med sitt ineffektiva spel i powerplay innan AIK kunde gnagas in i matchen på riktigt. 12.56 stod klockan på då Mattias Janmark smashade in sitt 9:e mål för säsongen och matchen var kvitterad. Men glädje kan vara kortvarig och så var även fallet för AIK. Med cirka 2 minuter kvar av matchen så bjuder ref Rakhshani på detta ögongodis. AIK med Franzén i båset svarar med att ta ut Daniel Larsson och satsa allt på ett kort. Och då gick det som det kan gå. Liam Reddock säkrar Växjös 7:e raka match med poäng med minuten kvar. Dennis Rasmussen summerar. Jag tycker vi gör en bra match. Först och främst, sen gör vi inte mål på våra lägen som vi har alla lägen vi har. Men det räckte idag och det var skönt att rätt satt dit den där slutet.